När du har många kurser på Canvas kan översikten bli lite oöverskådlig. Men det finns ganska mycket du kan göra för att anpassa så att den passar precis dig. Det första och kanske viktigaste är att du själv kan välja vilka kurser du vill se här. Det gör du genom att klicka på Kurser, Alla kurser. Och här ser du att det finns en stjärna framför varje kurs. Om stjärnan är orange betyder det att jag vill se den på min kursöversikt. Om stjärnan är ofärgad vill jag inte ha den på kursöversikten. Den här kursen är avslutad, så jag klickar på stjärnan för att ta bort den. Och när jag nu kommer tillbaka till kursöversikten så är den kursen borta. Det andra du kan göra är att ändra ordning på hur kurserna visas. Och det kan du göra på två olika sätt. Antingen genom att klicka på de tre små prickarna och välja Flytta och så använda de här symbolerna för att flytta runt. Den här ska jag jobba med imorgon, så den vill jag ha först. Och det går också bra att ta ett kurskort och bara dra det till den plats där du vill ha det. En sak som kan vara användbar ibland är att byta färg på kurskorten. De här två hör ihop och för att jag ska komma ihåg det lite lättare så klickar jag här och väljer så att de får samma färg. Alla de här förändringarna är helt personliga. Det vill säga, de påverkar bara hur du ser Canvas. Det ändrar ingenting för dina studenter eller för dina kollegor. En sista personlig inställning är att du faktiskt kan ändra hur du vill att namnen ska synas. Du kan inte döpa om en kurs, men genom att ge en kurs ett smeknamn så kan du göra så att den får ett eget namn just för dig. Den här kursen skulle jag ju jobba med imorgon, så jag klickar på prickarna och så ger jag den smeknamnet Fixa imorgon och klickar på Tillämpa. Så kommer jag att komma ihåg det.